Good morning, JP. Good morning. Första natt i campen i stein. Det tar så fint all det. Alltså vi kan gå in laga. Det är ju för rätt morgon. Och långt över finns med brusbä. JP för att få brusbä nu. Så för jag spelar igen går man mot där artist production för det blir dag döma. Balkaratland. Det är så vanligt vi plejer gänga ta det metal battle 2D. Det är en gott envis väver, men vi släpper gänga här mycket av hösten. Och att man tar så tar man buss, men så det som morgon så är det skitläxa gänga. Gott väver. Can't complain. Det är något annat, jag skulle vara vackert att det är torst. Och för att vara helt ärlig så, it's about time. Hello, happy to see you again. Überglaublich. Så var vi i den Battle Lounge i domarna. Samman för att lära och så är det business people. You know that guy? Yeah, so I think we can start. So at first, welcome to the Wacken Open Air and Wacken Battle 2018. Are you proud? I don't know. I was pissed drunk in the bathroom doing cocaine, so I don't know. What about you? Was that any good? Show. They gave a good show? Very good show. Very good show. They made you proud? Yeah. Proud like that? You like it? So proud of you, buddy. Are you happy? It was fucking awesome. Yeah? I really enjoyed it. Like they lifted me, but don't Så det är om ett problem att finna där man kan lata sig här cashless korsning och så. Så vi först köpa några öl. Vi lever på Kasper vet nu. Har vi vill leda. Som det såg så är det torsdag här. Så back to work. Det är tältet som Metal Battle 4 kan gå i. Passa 20.000 folk in all det. Kjempeproduktion.
Och vi sätter där metal battle domaren och det är angående planlagt att det vara samma sted, men vi är alltid samma sted. Så gång stilla rollet. Så finner du där. Men det var lite för det. Det var från 11 till 5. Lagt upp ja, till sfär. Så att det är 28 baskar, 2 GA på. Australien och Holland, något GA på. Vi är till stup. I can't even keep it. I challenge you to a holmgang. Rush! Cut him in half. Det är för 2 i metal. Klockan är eller narskas tutjo. Om man nu får med såna morgonmat. Och så börjar dömen klockan 11. Dömer från 11 till 4 idag. Så det blir ju välkommet. Så nu får man morgonmat först. Mötas hinnan. Vi där så stantren är. Det var nog så gott löv i Jörskvälde. Kasper, vad har vi här? Ja, en tysk speciality. Fin brød, rosetter og en mega tyk pandekage. Det er en dessertudgave af 20-dagsnetten. Så Søren, hvad synes du om Metal Battle so far? Jamen altså, det er jo fedt. Jeg håber, der kommer lidt fede ting i dag. Hvad er historien? Det går bare ikke sådan. Jeg ved helt fede i går. Jakob, han kommer ikke. Jeg håber lidt i dag. Det bliver fedt. Det var meget det samme i går. Metal Battle är akkurat liot. För att få sån dövra. Och sitter vi och tam. You got million. What's your brief recap of the Actually, battle? it started off a bit weak yesterday, but today it really picked on. And like, I think at least between 2 to 3 picks, me and Noah will be from this day, which was a bit shorter. And it felt like there's always like, you know, the usual bet. The usual bet between like if we're gonna be more death metal bands or thrash metal bands each year. I think this year definitely won, but I'm not so sure by quite margin. No. And I don't think this is what we are looking for in general. A death metal or a thrash metal band that try to win the hearts of the juries in the metal battle has to be so much like out of the way in its own genre. And whenever you get a good death metal band or a solid one, and it's so repetitive after like 4 or 5 bands of the same genre, it's like,
give me anything. Give me like old school heavy metal or black metal, anything to like rewind my mind to something else. And today was a really solid day that everything got changed from one band to another. Like it never had one repetitiveness after the other. It was a really good breath of fresh air. What do you think, Søren? Do you have a little favorite in front of you? This is Chinese, as you can see here. Here. And Chinese. That's gonna be Das hard ist for you to... eine Chinese Power Metal, Death Metal Band. Well, basically it was melodic death metal, really well played and really well executed. Like really raised all the stakes up. Yeah, I like them as well. Are you gonna vote, Tony? Fuck off. I'm honest, man. Yeah, that's good. I wish more people were like you, like What have you found? That's a Wacken ice cream, and it's black. Yeah, I'm gone. It looks like a bar of soap. Looks like a cassata. Ice cream in Israel called cassata. And it's way better. It's like Does it smell good, Søren? nope. On that one. Did I give you a cup? What did you get, Noah? Something vegan and something vegan and something with vegetables. Vi nu i VIP-barna, JP, and then we have a special guest who has joined our camp at Wacken. Welcome to Wacken, Sean. Hello. It's good to be here. He finally made it. I didn't say anything in the videos, but Mr. Paddy's here. Finally fucking made it. It only took like a day and a half. Yeah.